Andra raka segern, Tony. Stort grattis. Tack. Ja, vad säger du om matchen? Vi fick en bra start med Ottossons mål där. Och sen, jag tycker att vi gör de första 6-7 minuterna bra. Sen tycker jag vi börjar slarva, tappa för mycket puckar i egen zon, i mitt zon, runt linjerna. Och då blir det svårt att vinna hockeymatcher, och de får ju 1-1 på, som ett brev på posten. Och sen tycker jag vi mest får freda oss. Vi försöker få till ett par förändringar för att inse att det här kan glida oss i händerna. Vi klarar av den perioden bra, kommer ut i andra, och jag tycker att vi fortsätter egentligen med att väldigt, ja, tappa för mycket närkamper, tappa puckar och lite naiva tycker jag då. Får en timeout där, och efter det tycker jag vi lyfter oss. Får ett powerplay där också, och sen en bud på 3-1 då. Så jag är ganska nöjd med den andra perioden efter timeouten. Inför tredje pratar vi om att stänga av mitten hela tiden för dem och kanske spela lite mer på kontringar då. Men fortfarande försöka ha en hög press så att vi inte bara backar och så. Sen är det bara att tacka Chet för en fantastisk insats. Han är ju med och vinner matchen också, så han får ju faktiskt en assist på sista mål också. Ja, precis. Andra perioden där, nu tog timeouts efter knappt 5 minuter. Känner du att ni fick ut det ni ville efter den timeouten? Ja, vi får ju lugna ner oss lite grann där. Alltså, grejen är så här, vi kör ju som fan då. Vi rusar ju på allt och vi blir bortspelade hela tiden. Så att jag känner att okej, vi får försöka hitta en annan väg här. Men man vill inte dra tillbaka styrkorna, utan däremot kanske låta dem få göra vissa saker, så blir vi medvetna om det och kan hantera det därefter. Och det tycker jag vi gör riktigt, riktigt, riktigt bra. Och Chet, han var ju lysande idag som du sa. Han kommer upp stort, visar vilken bra målvakt han är. Ja, han är en fantastisk målvakt. Tycker jag han har varit väldigt, väldigt många gånger. Men idag har vi ett försvarsspel också som hjälper han över hela banan. De får inte ta så mycket skott egentligen. Men däremot så får de några bra lägen. Det är ju skickliga spelare vi möter här idag. Det ska alla ha klart för sig. Och förutom Chet, är det någon annan du vill lyfta fram? Jag tycker att det är många, men om man tittar på Hörnqvist, så förstår man hur man kan vinna den här typen av hockeymatcher. Även så Ottosson och Jimmy Ölvestad. Och Murray också med sitt fysiska spel och ändå behålla lugnet. De är ju jätteviktiga. Men sen tycker jag att Gabbe delar ut några bra proppar idag. Sörensen och Wemberg var ju nära på att få hänga någon där. Men det blir lite tufft för dem här idag. Det blir lite mer fysisk hockey och jag tycker framförallt en lagseger, men Hörnqvist vill jag väl lyfta fram tillsammans med Chet då. Skönt nu att ha 6 poäng. Det är 3 matcher nu som kommer fortsätta på bortaplan. Ja, alla poäng vi kan få är oerhört viktiga nu. Eller få och få, som vi ska liksom jobba oss till helt enkelt. Och starta med 3 första borta, fantastiskt kul.